Hej! Thomas Einefjäll heter jag och tänkte kort prata lite grann om debugging, som är ett väldigt effektivt sätt för att hitta fel i sin kod. Så då har vi den här koden. Vi har skrivit en algoritm här som utifrån en inkomst ska beräkna vilken skatt man ska betala då. Så har vi någon förklaring här då som säger att det finns ett grundavdrag på 10 000. Upp till 10 000 är ingen skatt. Mellan 10 000 och 300 000 är det 30% skatt. Tjänar man över 300 000 så är det 40% skatt på den del av inkomsten som är över 300 000. Så då har vi manuellt beräknat fram lite olika värden här då. Så då tänker jag att vi kör den här koden och ser om vi får rätt svar. Och i de flesta editorerna då kan vi ju klicka på filen och sen köra. Och så håller den på. Eller så kan vi välja här uppe till exempel och köra. Och i IntelliJ kan vi välja här och köra också. Men det blir ju precis likadant allihopa. Så då säger vi först inkomsten. 10 000 fick vi en skatt på 0. Det stämde ju. Ska vi se om vi anger 100 000. Då får vi en skatt på 27 000. Det här går ju alldeles utmärkt ju. Skatt på 300 000 ska ge 87 000. Ja, vi behöver kanske inte debugga det här någonting, utan det här kommer ju funka alldeles utmärkt. Nja, inte riktigt. Nu säger den här 166 när vi borde få 167. Så något fel finns det ju den här då. Och nu är det den här ganska enkel kod, så att går man igenom här och tittar så hade man förmodligen förstått vad felet beror på ändå. Men vi vill ju prova lite debugging här. Och för att vi ska kunna göra det då vill man sätta ut en breakpoint. Alltså vart vill vi börja debugga? Och det själva algoritmen kommer ju här nere. Så då kan vi till exempel börja på den här raden. Och då klickar man ut i den här marginalen här. Så blir det en röd rund cirkel där. Och sen istället då för att välja run så väljer man då debug. Och det går ju jag på alla de olika ställena också i alla editorer. Det spelar ingen roll vart man väljer det heller. Så då kommer ju programmet köra fram hit. Eller precis, nu debuggar vi ju inte än för att den här ligger ju innan vår breakpoint. Så då anger vi det här värdet 500 000. Och så kommer vi köra. Och det som är väldigt trevligt med just IntelliJ här då, för alla editorer egentligen gör ju det lätt för oss att ha koll på vad det är som händer i koden. Men just IntelliJ skriver även ut det här som ni ser till bredvid. Och sen har vi dessutom lite koll här nere. Vad har de olika variablerna för värden? Och de flesta editorerna, de har kanske bara det här istället. Men det här blir ju väldigt smidigt och gör det lätt för oss att se. Nu angav vi 500 000. Ja, den säger också att det var det som vi fick in. Ja, då vet vi att det inte är något knas där. Och här, vad är de olika? Och den beskriver ju att det här kommer utvärderas som true. Så då har vi lite olika verktyg. Och de här ligger på lite olika sätt, eller ställen i olika editorer. Jag tror de flesta ligger de här uppe. I Eclipse verkar de ligga här nere. Och då är det ofta bara step over vi vill använda. Sen när vi kommer till att vi har metoder och liknande i vår kod och vi har då ett metodanrop, då vill vi välja step into om vi vill gå in i metoden eller step over om vi bara vill hoppa förbi den och så ser vi vad metoden returnerade. Så går vi vidare här och det här borde ju vara true för den är ju över den här grundavdraget. Och då drar vi bort grundavdraget. Och så kollar vi då, tjänar vi mer än den här gränsen för när vi ska ha lite extra mycket skatt.
Och det gör vi ju nu. Och då är det här det någonstans har blivit något knas ju. Så då beräknar vi först den här skatten upp till 300 000. Genom att multiplicera den här gränsen med skattesatsen. Och så får vi fram att vi har en skatt på då 90 000. Men då börjar vi inse här nu då, just det. Men det här är ju fortfarande som om vi hade tjänat 300 000. För det var ju det som var gränsen. Då borde ju den skatten vara 87 000. Men nu ser vi ju att vi är uppe i skatt på 90 000 istället. Så då har vi ju här nu hittat vad är vårt fel då, då? För vad är problemet här nu då? Det är ju att vi har 500 000 i lön. Vi drar bort grundavdraget, 490 000. Sen när vi ska beräkna skatten på den här lägre delen, på de första 290 000, så beräknar vi ju här nu istället på 300 000. Istället för att bara räkna på 290. Så vi ska ju egentligen inte räkna på hela det här. Så då kan vi avbryta det här om vi vill då. Och så ser vi att det borde ju då vara, vad är det istället? Vi måste ju dra bort grundavdraget härifrån. Som då var 300 000. Så då beräknar vi istället för att ta hela 300 000 gånger den här skatten, och så drar vi bort det där så att det blir 290 000. Trevligt. Vi provar igen helt enkelt då. Så nu kan vi då köra programmet. Så nu kör vi det utan debugging. Aj då, då blir det 163 000. Så det här fixade inte allting ändå. Det är bäst vi debuggar. Ja, det var inte. Vi hade inte kört färdigt då. Så då kommer vi tillbaka hit igen. Så borde det efter det här vara 87 000 i skatt här. Så att nu stämde ju det i alla fall. Och sen säger vi här att inkomsten är då, drar vi bort då den här tax limit low från. Och då är väl kanske det som är problemet, va, eller? För nu ska vi se, om vi hade 500 000 i lön, så är ju den här sista delen som ska räknas här nu då. Då är ju det, borde det vara 200 000. Men nu säger du att vår inkomst är 190 000 istället. Därför att även här då när vi drog bort den här tax limit low, så även där borde vi inte ha dragit bort 300 000, utan vi skulle ju bara dragit bort 290 000 även här. Så kanske. Nu provar vi att köra programmet igen. $167 000, och det var väl vad vi ville ha. Härligt! Då har vi lärt oss lite grann om hur vi debuggar program.